hejsan allihopa och välkomna tillbaka till kanalen och en helt ny video. Idag ska vi göra en haul och jag har beställt kläder från Selfie. Ska vi se, har jag något rätt håll? Yes. Det var ju så att jag åkte runt på en så här second hand runda och då var det jättemånga av er som skrev till mig på Instagram och så här: ja, men om du gillar second hand så prova beställ från Selfie, det är jättebra. Och sen så gjorde jag också en annan haul där jag hade köpt både nya och begagnade kläder, och då var det återigen folk av er som skrev till mig på Instagram att jag skulle testa att handla på Selfie. Men grejen var att jag har redan koll på Selfie, så jag hade redan beställt mina kläder från Selfie när ni skrev de här grejerna. Och då tänkte jag så här, eftersom att så många skrev det, så kanske ni vill ha en haul på vad jag har beställt från Selfie. Och jag har två paket från Selfie här, så jag ska öppna båda. Jag har bara liksom inväntat att båda ska komma innan jag kan göra den här videon. Innan vi sätter igång och öppnar de här paketen, det är ju två paket för att jag fick liksom, jag beställde i två olika omgångar, så vi gällde att invänta båda innan vi kunde sätta igång och spela in videon. Men innan vi sätter igång videon så tryck jättegärna på den röda prenumerationsknappen. Vi är så nära 150 000 följare här på kanalen, och det är ju ni och jag tillsammans. Så jag vore så glad om ni tryck på knappen om ni inte redan prenumererar. Jag har aldrig tidigare beställt på Selfie, men jag vet att Melissa gör det lite då och då. Jag tycker att sidan är bra om man tänker på att det är så här begagnade grejer, för att man kan ju söka så här. Jag gillar ju till exempel Odd Molly, så det kommer vara en del Odd Molly här. Då kan man ju söka på Odd Molly och på storlek, så det är ju lätt så att hitta saker tycker jag. Men jag tycker att beskrivningarna är lite konstiga. Och ja, vi får väl se nu då om beskrivningarna kommer stämma på mina kläder eller inte. Alltså, jag tänker vi börjar öppna ett paket här, så ska jag förklara vad jag menar med förklaringarna. Jag är jättespänd på det här nu då, eftersom att jag tycker att det är så skumma beskrivningar. Så det här kan ju vara hur som helst. Men det är två plagg i varje påse. Så två plagg i den här påsen. Det här var min senaste beställning tror jag. Den kom jättefort. Alltså typ på 3 dagar eller något så hade den kommit. Min första beställning, den försvann helt. Eller alltså jag tror att de glömde skicka den. Och så skrev jag till någon så här information på Selfie. Och de bara, ja, vi spårar den men vi kan inte hitta den. Självklart får du tillbaka pengarna om den inte har kommit. Och precis efter de hade skrivit det, då levererades den typ. Så att, alltså det kändes som att de hade glömt skicka den. Och sen så kom de på det när de svarade det där och skickade iväg det. Jag vet inte. Men nu har jag båda paketen i alla fall. Och det var bra service. Alltså jag fick svar direkt när jag mejlade och sådär. Så ja. Här är då en så här klänning ska det vara. Typ. Eller en koftklänning. Den är från Odd Molly. Och jag tyckte färgerna var jättefina. Och mönstret. Så det var lite det jag så här föll för. Men jag är mest spänd egentligen på skicket, eftersom att det är så konstiga beskrivningar. Den ser ganska fin ut ändå. Jag tycker, åh, det är fint. Man får en lapp på. Som att den är ny liksom. Det var ju lite trevligt. Jag tycker det är lite svårt med Odd Molly just med storlekarna. För att när jag har köpt begagnade från provkollektion, då köper jag alltid storlek 1. Och det har suttit jättebra. Men sen har jag märkt att om jag köper storlek 1 från vanlig kollektion, då är de lite mindre. Men det här är storlek 1, så jag hoppas inte att den är för liten nu då. Men ja, typ en klänning eller tunika eller kofta eller vad man vill kalla det. Med 3/4 ärm så är den lite utsvängd här. Den har knappar då fram och sen så har den luva och på luvan så har den en liten volang. Den har lite volang längst ner här också. Och sen så har den snörning i midjan. Jag tycker att den är fin. Alltså annars hade jag ju inte köpt den såklart. Men jag ska granska skicket lite och se om jag tycker att den är fin även liksom i skicket och så. Men den, alltså jag kan inte se något att anmärka på bara så här. Jag ska sätta på mig den sen, då ser man ju lite tydligare. Men så här så ser jag nöjd ut med den i alla fall. Ja, så det båda är ju gott. Plagg 1 ser bra ut. Och jag tror att jag bara har köpt plagg där det står att varan är, alltså det finns olika beskrivningar och det här jag tycker är så konstigt. Men mina plagg har det stått att varan är i gott skick och det finns inget att anmärka på, tror jag. Ungefär så ser texten ut. Sen har jag beställt något, tror jag, där det har stått att varan är i gott skick
i så gott som nyskick. Men sen finns det också beskrivningar där det står att varan är i acceptabelt skick. Och då blir man ju lite orolig, alltså vad betyder det egentligen? Så jag har inte beställt något som är i acceptabelt skick, utan jag har beställt sånt som har stått att det varit i fint skick eller i nyskick. Den här var nog i fint skick, tror jag. Inget att anmärka på. Men det ser bra ut, det ser ut som att det stämmer med beskrivningen av skicket. Den här har jag för mig, det är en kofta, att det stod att det var som en nyskick. Så vi öppnar väl och ser dem. Jag tycker det är lite trevligt att det kommer i så här påsar och att de har lappar. För det känns liksom lite nytt, eller om man ska säga. Okej. Okay. Den var lite ulligare än vad jag trodde. Mina andra Odd Molly-koftor är ju lite mer bomull. Och det tror jag faktiskt inte att det gör på Sellpy, att det står så här innehållsförteckning tänkte jag säga, men alltså materialet i. Möjligtvis att de har någon bild på lappen från, tror jag, jag vet inte riktigt. Så att den är mycket ulligare än vad jag trodde, men det är ju inte Sellpys fel, det är ju mitt fel att jag inte kollade materialet. Jag ska se vad det är för någonting. 45% akryl, jag gillar inte akryl. 10% ull. Ja, okej, det var ju inte bomull i alla fall, men den ser fin ut i alla fall. Och som sagt, materialet är ju inte Sellpys fel att jag inte kollade upp ordentligt, det är ju mitt fel. Ja, jag har inget att anmärka på vad jag kan se. Skicket verkar fint. Det står nästintill nyskick och ja, lite noppra här på underarmen. Men jag tänker att det blir ju, det var inte mycket, inte så att det syns liksom, men... Den är väldigt fin skick, men jag skulle säga att de är ungefär i samma skick, så att det blir ändå lite konstig beskrivning. Men jättefin. Jag ska testa den på också sen. Vi öppnar det lilla paketet också då. Här ligger en jacka. Jag trodde det var skulle vara det här paketet, för det här var ju mycket större än det här. Så det är lite konstigt packat. Men vi börjar med Odd Molly. Och den här vet jag inte. Antingen stod det att det var i fint skick. Eller möjligtvis den där det står acceptabel skick. Den var så himla billig. Jag tror att jag köpte den för 100 spänn. Och det är en Odd Molly kofta också. Så jag tror att jag sket i att det stod acceptabelt skick. Och jag köpte den för att den var billig. Och då tänkte jag så här, då kan man kolla vad de menar med acceptabelt skick. Och den ser ut så här. Den här är bättre tyg på för min del. Det är bomull tror jag. Den var jättefin. Den hade Odd Mollys lilla... märke här i nacken, det gillar jag. Men jag förstår vad de menar, den ser mycket mer använd ut än de här två andra plaggen faktiskt. Så här ser den ut. Det ser ut som att den har tappat formen lite grann. Alltså den är mycket kortare här bak än där fram, den typ hänger lite där fram. Men jag tänker att vi ändå testar den och ser hur den, alltså den var sjukt billig för att vara en Odd Molly kofta, så att det var kanske ändå värt. Vi kollar hur den ser ut på. Den ser lite liten ut. Det var också en storlek 1. Men som sagt, vi testar. Sen har jag en jacka. Och den är inte från Odd Molly. Den är från Didriksson. En lila, och det här ska då vara en skaljacka. Och återigen, det som jag varit lite fundersam över. Jag tycker att det var lite dålig beskrivning på vissa plagg. För jag letade bland, det här är inte en parkas. Men jag letade också efter en skalparkas. Alltså en skaljacka fast en lång modell. Och det stod ju så här parkas, men ibland stod det inte om det var vinterjacka, som den var fodrad eller inte. Och ibland är det svårt att se på bilden. Så jag vågade faktiskt inte beställa någon parkas. Men den här stod det skaljacka på, och det var det jag var ute efter. Och det här är en kortare modell. Och den vill jag ha för att jag ska ha en jacka när jag är ute i skogen. Så att det här är ingen som jag ska använda alltså vardagligt, utan det ska bli min skogsjacka nu på hösten. Och då vill jag ha en skaljacka som står emot lite väta. Och den här stod att den var i typ nyskick på. Och det verkar stämma, för den ser jättefin ut. Så här ser den ut i alla fall, den här luva. Och det är sånt här prassligt tyg, för det är då en skaljacka från Didriksson. Vi har märket där på bröstet. Den har fickor fram, resår här nere. Alltså den ser jättefin ut. Den kan knappt vara använd. Undrar om den ens är använd. Den ser verkligen ny ut. Så här tycker jag verkligen att beskrivningen stämde in. Man ser på karborren att den faktiskt är använd. Men den ser stort sett oanvänd ut. Det är för att det har fastnat lite så här ludd i karborrbandet från någon tröja eller någonting. Det är inte för att karborrbandet är slitet.
Ja, här inne ser man också att den är använd lite grann på innerfodret. Men absolut inget som stör eller så här förstör funktionen eller... Ja, jag är jättenöjd med den här, tror jag. Jag ska ju prova den på också. Så hittills är jag nöjd med mina köp, kanske förutom den här då, men det var ju en chansning. Jag tänker att jag ska hoppa i dem så får ni se hur sakerna ser ut på. Jag har fått på mig den här första koftan, jag började med den fulaste först. Och ja, den är väldigt använt skick som det också stod i beskrivningen. Alltså det är egentligen inget direkt fel på den och den kostade som jag sa typ 90 spänn. Men jag tycker att den har tappat formen lite, det är mest det. Det är inte så att den är liksom inte nopprig eller något sånt där. Alltså den är ändå ganska fin. Så här i tyget och så. Men det är att den har tappat formen. Det var synd. För jag gillade det här märket här bak. I nacken. Jag vet inte om ni såg det. Men jag hoppas ni såg det. Men som sagt, den har tappat formen lite. Inte så mycket i armarna och sådär. Men här nere. Alltså om ni kollar. Den är längre fram. Än bak. Den har liksom blivit lite disformerad. Säger man så. Så den är mycket längre fram än bak. Och det är säkert för att den... när man har gått och dragit in eller någonting. Men den kommer jag inte använda. Så den åker tyvärr till någon klädinsamling. Eller i, jag har en låda där mina kompisar ärver kläder. De kanske vill ha den. Någon som är kortare än mig där den inte blir så kort där bak. Men vi testar den rosa koftan. Den rosa koftan är på och den är som sagt jättefint skick. Det är bara att tyget inte är det materialet jag gillar. Och det är bara helt och hållet mitt eget fel att jag... kanske inte kollade det, jag vet inte om det stod, men i så fall borde jag kanske ha kollat upp det eller något, jag vet inte. Den är jättestickig, jag hatar stickiga kläder, men den är jättefin. Så man kan ha den så här knyten, jag ska visa. Så det är liksom två trådar som man då knyter och så bara hänger den lite så här knöligt, eller ska man säga, i mitten. Jag tycker att det är jättefint att ha den så här knyten, men jag tycker nog att det är finare att ha den... bara så här hängande som att det blir bra fall när det är ganska mycket tyg här framme. Så här skulle ju nog jag ha den. Och jag tänker i vinter när det blir kallt ute. Då kanske man har en sån här, alltså nu har jag ett linne under. Tänk er en sån tunn fast med lång ärmad under. Då känner man ju inte stickset. Eller vad man ska säga. Så jag kommer nog använda den här kanske ändå i vinter med en lång ärmad under. Så att jag inte känner det här stickiga mot armarna. Så här ser den ut där bak. Den har bra passform, bra form, alltså inte sliten eller så. Så Selby får ändå tummen upp på den här koftan. Den här tröjan, klänningen, koftan, jag vet inte riktigt, tunikan, vad man ska kalla det. Den är ju onekligen lite speciell. Så jag kan tänka mig att man antingen tycker att den är asful, eller så tycker man att den är fin. Och jag gillar den, jag tycker den är jättefin. Den har ju så här... volang typ här. Jag tycker luvan är jättefin med lite volang här uppe. Jag tycker mönstret är fint, jag tycker färgen är fint. Jag tycker längden är bra och ja, allt är fint med den. Den satt bra också och jag tycker skicket är bra. Så jag tror att jag hittills i alla fall är mest nöjd med den och det är den jag kommer använda. Jag kommer inte ihåg vad sakerna kostade. Men den där första koftan, den har jag nog sagt 100 gånger redan vad den kostade. Och det var runt 90 spänn. Den rosa koftan tror jag kostade 360, eller om det var 200. 360 tror jag faktiskt att den kostade. Jag tycker inte den var värd pengarna nu när jag fått hem den, men det är bara för materialet. Den här var nog lite dyrare, den kostade någonting på... 460 kanske. Och det låter kanske mycket för ett begagnat plagg. Men Odd Molly är ju väldigt, väldigt dyrt att köpa nytt. Och med tanke på hur skicket är på både den här och den rosa så tycker jag ändå att det är värt pengarna. Och den här kommer jag använda massor. Jag tycker väldigt, väldigt mycket om den. Så att den är jag supernöjd med. Så, det fanns inga fickor. Men ett litet knytband här fram i midjan. Vi har sist nu då jackan och jag älskar färgen med jackan. Jag vet att det är svårt att tro att jag gillar färg för att jag har ju väldigt mycket svarta kläder på mig. Men jag har ju ofta så här svarta strumpor, svart linne, svarta leggings, alltså svarta baskläder. Men sen älskar jag att ha färg till. Och lila är en av mina favoritfärger. Det är faktiskt många som frågar vilka mina favoritfärger är. Det är då lila, rosa, turkos. Sen så gillar jag ärtgrönt. Och då menar jag, vänta jag ska visa vilken färg, jag har en tröja här bredvid mig.
den hänger på en kladdstång här. Sån här grön älskar jag. Och sen så gillar jag också svart. Men rosa, lila, turkos och grön är nog så här de största favoriterna. Och så här sitter jackan på. Den satt jättebra och skicket är bra. Jag tror nog att den här jackan är mitt bästa köp. Den var inte särskilt dyr heller. Den kostade 360 kronor tror jag. För en bra skaljacka. Så den är jag super nöjd med. Den kommer bli perfekt att ha när jag ska ut i skogen och plocka svamp eller gå mina höstpromenader. Supernöjd med jackan och supernöjd med den här tunikan, eller vad man nu ska kalla det för. De andra två plaggen, sådär. Men jag tycker ändå att beskrivningarna som jag var lite orolig för på Selfie funkade bra. Alltså de stämde med verkligheten tycker jag. Något annat som jag tycker är lite knepigt än den där beskrivningen till plaggen, det är priserna. Det känns som att det är så här olika människor som sitter på Selfie och prissätter kläderna. För ett exempel är att jag hittade en Maud Olly t-shirt, nu beställde inte jag den. För att jag tror inte modellen var riktigt något för mig, men jag satt och funderade på den. Men när jag hittade två likadana, alltså i samma storlek, fast två olika dana. Och skicket var beskrivet detsamma. Alltså att den var okej skick, inget att anmärka på. Båda hade exakt samma beskrivning på skicket. Men den ena kostade 90 och den andra kostade typ 280 eller något sånt. Eller om det var 198. Alltså det var väldigt stor skillnad i priset. Fast det var exakt likadana t-shirtar och skicket var beskrivet exakt likadant. Och då undrar man ju liksom... Nu vet ju inte jag hur Selfie funkar. Är det de som skickar in kläderna som är med och bestämmer pris? Eller är det liksom personalen på Selfie? För i så fall är det jättekonstigt. Exakt likadana t-shirtar i exakt samma skick skiljer så mycket i pris. Det var skumt. Så jag vet inte riktigt. Och ibland tycker jag liksom... Vissa kläder är jätteprisvärda. Som jackan jag köpte. Det var ju liksom ett kap. Men sen så har jag googlat lite på... Eller sökt lite på... Gudrun Sjödén-klänningar till exempel på Selfie. Och de kostar typ 400-500 spänn som Odd Molly-klänningen. Men grejen är att en Odd Molly-klänning kostar kanske 1700 ny i verkligheten. Men alltså om du inte köper en begagnat. Medan en Gudrun Sjödén-klänning kostar kanske 700 ny. Och om den då kostar 400 begagnat och så står det att skicket är okej. Okay, inget att anmärka på. Alltså jag vet inte, jag tycker priserna är lite konstiga på vissa plagg. Men... Som sagt, den här vet jag inte riktigt vad jag ska göra med. Jag gillar ju själva modellen, men jag gillar inte det här stickiga tyget. Så jag suger lite på den. Den här kommer jag inte behålla, men jag ska fråga Melissa först om det är något för henne. Om det inte är det så lägger jag den i min gebortkasse som jag har i förrådet till mina kompisar. Och se om någon vill ha den, annars får den åka på någon så här klädinsamling. Men jackan och den andra klänningen kommer jag använda massor. Kommentera gärna vad du tycker om Selfie, om du har använt det någon gång. Jag kommer nog beställa mer grejer därifrån, tror jag. Jag är ganska nöjd ändå. Vad är ditt bästa köp? Vad är ditt sämsta köp? Har du blivit så här besviken på något eller har du blivit extra nöjd med någonting? Kommentera jättegärna dina köp på Selfie nere i kommentarsfältet. Det här var allt för den här videon. Jag hoppas att ni har det så bra fram tills att vi ses i nästa video. Hejdå!